Family Compact, sista. Walka, jag menar spin. Oh my. Varmt. Hallå och varmt välkomna till ny vidare min kanal. Anledningen till att jag täcker mitt coinsantal uppe i högra vänstra hörnet är för att det ska jag spara till en annan video som kommer imorgon förmodligen. I den här videon, om ni ser titeln, det kommer förmodligen vara någonting med 100k pack. Och det är detta då, säljs inte spelare Jimbo. Alltså jag är så jävla glad. Okej, nu ska vi köra nose pack hela vägen. Kom igen, ge mig en walkout. EA har aldrig släppt ett 100k-pack på FIFA 19 hittills i alla fall. Grejen är att annons har ju ett hyfsat kort, men jag vet inte om det är värt att göra alltså klart hela. För denna gav ett 100k-pack och det var den jag gjorde. Denna ger ett megapaket 35k-pack och den här tror jag är dyrare att göra. Vilket får mig att inte vilja göra den. Laget jag tänker bygga vid Black Friday, det passar riktigt inte ihop med Alonso. Vi ska öppna ett 100k-pack, men frukta inte mina barn, det är inte allting. Jag har också mina Division Rivals Rewards. Jag försökte komma till guld 2. Jag var lite ifrån guld 1. Jag tror att det var typ 5000 eller så. Lyckades inte, men det är det vi ska öppna idag. Vi har då 6 paket, åtta paket har vi till och med. Nej, så jävla sjukt. Tre sällsynta spelare. En var en sån daglig SPC. Så jag gjorde den också bara 50 kopar gratis, liksom skitsamma. Och så två veckliga rewards, weekly rewards. Nej, vad heter det? Man fick ju det när man köpte. Jag tror att detta är en inform. Nej, men det är boards. Spanskt, det råder inte gott. Kepa går för discard skulle jag säga. Men han är 83 så vi behåller honom. EA ska tydligen ha lagt upp den tredje ikonen speciellt, men sen tagit bort den direkt efter för att man kunde göra något glitch av den. Man kunde få typ unlimited 100k packs. Jag tänker inte göra en hel video på det, men om ni vill se någon prata om det, så gå in på Nepenthes senaste video så att han snackar lite om det där. Så, nu har vi en bra paket kvar. Vi har två megapaket som vi ska börja med. De här har faktiskt varit bäst för mig av alla packs jag öppnat. Av 50k-pack, 45k-pack och megapaket gett mig bäst resultat. Väggar. Barman. Nej, det här är inte så bra pack. Ingen walkout. Bort. Säljs inte spela tre stycken. Vi har tre 50k-pack. Det här är nice, alltså det är nice. Oh my god! What the fuck? Nej! Oh my fucking god! Jag packade en Champions League-kort. Alltså jag såg ingen walk, alltså jag bara, det kan ju vara en av de sämsta, men alltså han måste gå för 100k. Alltså what? Det där var så jävla unexpected. Sjukt alltså, riktigt sjukt. Ja, det är sikt alltså. Vem är detta? Forward Falcao, han går nog för någonting nu. De är värda rätt mycket. En liten hint inför min nästa video. Kolla på min nästa video, snälla. 50 pack, sista. Walk up, jag menar spin. Oh my. Vem är detta? Piqué! Jag fick walkout! Oh my, jag såg inte ens att det var walkout! What? Piqué! Min fucking packlack, jag säger till er! Här ska jag vara för att öppna packs! Oh my, och Gundogan också! Det är ett 50k-pack! Han går för 100k, det är skitdåligt! Men jag bryr mig inte! Ja, kolla! Piqué är fan den tredje bästa! Så jävla sjukt att vi fick honom! Okej, nu ska vi köra nose pack hela vägen. Kom igen, ge mig en walkout. Kolla inte på mig då. Jag såg walkout och jag var skiträdd. Jag vill inte kolla.
Jag vill inte kolla. Okej, okay, 3, 2, 1. Oh my! EA. Ni gör mig rätt alltså. Jävlar, 100 kopek. Och Pjanic! Oh my god, det här packet alltså. Benzema. Jag har fått 3 stycken. 3 fucking stycken. Jag vill nästan sälja honom, för jag tror inte att Real Madrid... Oh my! Nej, jag ska inte discarda. Oh, fuck sake. Jag råkar trycka upp er. Shit, det där var skitläskigt. Boys, ni måste hjälpa mig nu, okej? Okay? Ska jag sälja Benzema? Jag kommer förmodligen behålla Renato Sanchez, eftersom att jag älskar hans kort. Skriv i kommentarsfältet, vill ni att jag ska sälja Renato Sanchez och eller Benzema? Skriv det i kommentarsfältet. Asså, det är så jävla skit. Hur många öppnar vi? Typ 8 packs. I 3 av 8 packs fick jag en Champions League-spelare. Frågan är om vi ska använda de spelarna i Weekend League. För jag har nu löst in mig i Weekend League. Jag kommer köra Weekend League om 9 timmar. Ni måste kommentera, okej? Okay? Jag vill minst ha 50 kommentarer på den här videon. Ska jag sälja Benzema och Renato Sanchez? Eller ska jag behålla Renato Sanchez och Benzema? Kommentera snälla, jag behöver er åsikt. Det här är så jävla viktigt för mig. Det är så jävla svårt, för jag vet inte om jag ska sälja. Det är upp till er, mina vänner. Ni har min FIFA-framtid i era händer. Kommentera snälla, bidra med er röst. Så vi ses på nästa video. Ha det så jättebra ni allihopa. Hej då.